Jag ser fram emot en valrörelse där vi handlar om vilket Sverige vi vill leva i. Men efter 3 år i opposition så håller ju Moderaterna krampaktigt fast i sin gamla politik. Efter jobbskatteavdrag 1, 2, 3, 4, 5. Ja, då är det nu det 6:e jobbskatteavdraget som ska lösa allt det som de tidigare 5 inte löste. Vårdköerna, bostadsbristen, skolresultaten, segregationen, arbetslösheten. Det enda genuint nya som har kommit från den forna alliansen, ja, det är att Anna Kinberg Batra den här våren har bjudit in Sverigedemokraterna att få ett avgörande inflytande i svensk politik. Och som Jimmy Åkesson har böjt sig åt höger, flörtat och vänt ut och in på sin politik för att åstadkomma detta. Sverigedemokraterna som numera vill att riskkapitalisternas vinstjakt i välfärden ska fortsätta, tvärt emot vad de lovar sina väljare i valet. Sverigedemokraterna som vill sänka skatten med 50 miljarder kronor och ge dem med högsta inkomsten en skattesänkning på 46 000 kronor varje år. Sverigedemokraterna som röstar ner förslag som förbättrar villkoren för svenska löntagare. Sverigedemokraterna är ett högerparti. Och skiljelinjerna i svensk politik är väldigt tydliga. Sverige saknar sjuksköterskor, vårdbiträden, läkare. Ska de anställas med skattesänkningar? Landsbygdens vägar behöver rustas upp. Försvaret behöver stärkas och pendlare måste få tåg som går i tid. Ska vi rusta och bygga med skattesänkningar?